Sanningen. Vad jag tycker om socialen och sådär. Ja, alltså, jag tycker inte att... Jag tycker faktiskt att socialen har både gjort negativa och positiva saker i mitt liv. Så, ja. Både negativa och positiva samtidigt. Dels har de ju gjort... Ja, så, ja. Det negativa är att alla flyttningar jag gjort. Ungefär 9-10 flyttningar på mindre än 2 år, tror jag. Ja. Mindre än 1 år var det nog. 8 flyttningar på 1 år var det. Ja. Det var väldigt drygt och jobbigt. Man lärde sig mycket om andra människor. Fick komma ut mer. Träffa nya människor och så vidare. Sen... Var jag... Ja. Var inte på så mycket mer om den saken, men... Positiva saken, det är det där med att jag blev tillsammans med Ida. Utan dem vet jag inte om det hade hänt. Och att... mitt liv ser positivt ut. Ja. Och jag vet inte exakt hur och när det blir just det med livet. Men sen är det positivt också att jag ska flytta till Sundsvall. Snart hoppas jag. Som max efter det här sommarlovet och så vidare. Jag hoppas verkligen att det går, men ni ska inte få förstådda förhoppningar och så vidare. För jag vet att socialen i Malung är dum i huvudet, fattar ingenting och är lite trögtänkta. Så många saker har jag faktiskt med min kusin om socialen. Sådär, mina vänner, min familj och sådana saker. Men jag kan också känna att socialen har gjort mycket positivt för mig. Och ganska många negativa saker. Om inte det hade varit för dem så hade det inte skört mig. Nej, ingenting om de där sakerna är nya. Jag är inte så gamla heller egentligen, men ändå. Sen... Ja. Allting har blivit ganska positivt i mitt liv. Och dessutom ska jag snart till Malung. Men, shh, det är inte många som vet det. Min mormor är den enda som vet att jag ska till Malung om en stund. Jag tror det är den 19. Den 14 var det jag skulle åka härifrån. Till Malung. 14 augusti. Det var där till den 19 eller 20 eller vad fan det var. Exakta datum vet jag inte precis. Men... Ja... Ursäkta att gå runt och så här. Jag har lite tristess och väldigt röksugen. Snusugen, jag har ingen snus kvar. Mina cigaretter, men just nu så är jag inte hemma hos mig. Eller hemma hos mig. Jag är hemma hos min flickväns pappa. Själv just nu, för Ida är väl lite borta en stund. Kommer tillbaka på ungefär 2 timmar. Fått lite saker. Typ. Och ja, tack vare att jag själv här så har jag har ingen nyckel eller sådär. Så jag kan inte låsa om jag skulle gå ut och röka. Sen ja, han sa det på mig nu. Lite drygt, men jag är van. Ansvar, ansvar, ansvar. Ni får ignorera deras sugmärken också. De, ja, jag sitter bara där. Ja, alltså... Socialen är både negativ och positiv, många saker. De hjälper mig ganska mycket, men andra hjälper mig inte. Och sådär. Ja, min första placering gick liksom åt helvete. Min familjs, jag, min mamma och min lillebrors. Och sådär. Men det funkade ganska bra ändå, tycker jag. Ja... Alltså jag ska nog ta en godis nu. Jag kör mitt sötsugna ner till i alla fall. Jag har lite att fråga faktiskt i den här videon. Jag skulle vilja att ni skriver i kommentarerna. Jag tar favoritgodis. Vad är det? Favoritläsk? Skriv i kommentarerna.
Då får vi se där. Från alla socialplacerade. Jag säger så här. Tänk på vad ni har. Och tänk vad ni inte har. Tänk vad socialen har gjort noga. Och så inte bara negativa. Så även det positiva. Liksom, jag kan prata med jättemånga så här brand personer som är mår och så vidare. Jag har lärt mig det. Jag var på det manus så kunde jag inte det. Jag var folkskygg då. Visst, jag får fortfarande folkskygg. Jag kan prata öppna med folk. Inga problem. Och sen livet har blivit mycket enklare nu. Med alla här saker. Jag startar blogg, uppenbarligen. Och ja. Det var bra. Allt går mycket enklare. Ja. Ja, så idag har jag inte tänkt göra så mycket. Det blir inte en random video förresten. Jag ska handla om det sociala, men jag kommer inte på honom mer sen pratar jag kallt. Bara för att hon bara mer saker om sociala. Mina, förresten, har jag sagt att mina favoritgodisar är djungelvrål. Någon annat. Salt och akris. Sen ser ni mig från igen.